Idag tänkte vi skulle göra en rolig vegetarisk rätt där man både kokar och steker pastan. Jag börjar med att grilla aubergine. Och hemligheten för att grilla aubergine, det är egentligen att man saltar ur dem lite grann. Så jag skivar ganska, kanske kan det vara 3 mm tjocka skivor. Det är något ganska lagom. Lägger ut dem på min skärbräda så här. Sen tar jag fint salt och strör över så här. Men om de ligger där någon minut tar jag hettar upp min grillpanna riktigt ordentligt. Så nu har det gått några minuter och jag kan redan säga att det bildar små pärlor av svett, kan man säga, eller så vatten då förstås, på mina aubergine här. Så tar jag bara hushållspapper så här. Lägger på det. Få bort lite mer vätska ur dem. Och sen så tar jag och penslar på lite olivolja på varje. Sådär. Och sen in i pannan. Lägger den oljade sidan ner först. Och nu ryker det ganska ordentligt här hemma, så se till att ha fläkten på ordentligt, för det är tyvärr det ryker. Men det är värt det, för det blir så gott av det. Så jag brukar ta 2-3 minuter på varje sida. Jag ska visa er ett knep sen hur man gör för att vända dem för att få att det blir så här fina ränder i dem. Och nu har de legat här någon minut då, och då kan jag se att de har hunnit få lite. Och då vrider de bara så här. För att jag vill ju någonstans att de ska få fina ränder. Så att de blir så här lite snygga när man lägger upp dem på tallriken. Jag tänker att jag tar så, vrider runt, så där 90 grader. Någon minut till på den här sidan och så ska jag vända dem. Och redan nu bara man känner den här, alltså det är en väldigt speciell doft, nästan lite bränd som auberginen blir. Och här vänder vi. Då har vi fått ordentligt med grillyta på båda sidorna och de är så här skönt mjuka. Så bara plocka upp dem. Där ser man hur bra det har blivit fina rutmönster på varje sida. Det blir lite snyggt sen på pastarätten. Så. Nu kommer ni ihåg att jag har haft salt på, så jag kommer inte salta dem mer. Däremot kan jag hälla på en aning olivolja så där som ligger gott och sidan. Och dra på lite där. Svartpeppar. Så tar vi bort den här. Och så byter vi ut den mot en kastrull med vatten. Så. Jag ska göra då maltagliati. Och maltagliati blir en rätt som man egentligen gör när det blir då pasta över. Och här har jag lite grann lite pastaplattor som jag hade över från häromdagen när jag gjorde lasagne. Sen hade jag lite andra då pastaplattor liggande. Och sen så även hemma hade man haft tagliatelle eller då pappardeller eller ja, annat. Så kan man använda annan pasta också. Men det är väldigt gott att göra just på färska, lite plattare pasta. Maltagliati gör jag helt enkelt så. Om man nu har flera sorters pasta som ni ser att jag har här. Då gör jag så att den här är lite tunnare, känner jag. Den här är lite tjockare. Då låter jag den gå någon minut innan in i koket. Då kokar mitt vatten i med salt. Så. Och sen så. Jag börjar med de här som jag tyckte var lite tjockare då. Helt enkelt. De kändes lite torrare och lite tjockare. Det är så här med pasta. Man måste få den här fingertoppkänslan. För hur den funkar. De får gå en minut tror jag. Före de här ska i. För att hitta balansen i de två. Medan det ligger där och bara koka. Så tänkte jag skulle börja hacka upp till den här väldigt enkla såsen. Börja med lite chili. Lite styrka efter smak här förstås. Så vi smakar gärna av en liten bit och känner hur stark just den ni håller på med. Den här var ja, ganska stark. Så att jag får väl se om jag tar. Jag tar inte hela, tar sådär. Nu har den här första pastan gått i ja, en dryg minut. Så nu lägger jag in den lite tunnare pasta nummer 2. Där kan jag fortsätta hacka. Jag har lite blandade örter här i. Så jag hade lite basilika hemma så den får följa med. Där rullar ihop det till en liten cigarr. Så. Och
packar upp den. Där. De är lite sköna. Här är mina tomater. De här ska ge i slutet. Det här är ju en pasta som där grönsakerna verkligen får ha kvar sin så att säga, råa spänst. Så att jag bara förbereder de här nu och klyftar upp dem så här. Och lite när ni gör den här rätten hemma så kan ni tänka på så här, ta de grönsakerna som ni har i kylskåpet. Har ni sparris, ta sparris. Har ni pumpa, rosta av den, lägg i den. Har ni zucchini, använd det. Så att det är lite grann, här är själva basen till hur man gör det. Ska vi se, så fort min pasta är färdig, vilket den är i princip nu. Så där kan jag se att den har ändrat färg och att den är så här fortfarande al dente. Ja, det är bra. Så ska jag hälla ut den. Ett litet knep som jag tar till här. Jag har tagit om min durkslag och så ställer jag den i hon. Men jag har under har jag en liten kastrull. Jag ska samla upp lite av pastavattnet. Så. På med en ny panna. Så. Tar en klick smör. En liten skvätt olja. Så. Sen tar jag lite av den här goda fonden eller basen, såsbasen som vi gör i kapitlen med alla såser i. Där någonting. Och det vet ni, kommer ni ihåg, det var en blandning av morot och massa som jag har kokat ihop och egentligen gjort en sorts grönsaksbas av den. Så nu har jag stekt på smöret och oljan och den här grönsaksbasen lite grann. Har ni inte hunnit göra en grönsaksbas, givetvis använd en lite koncentrerad då av grönsaksfond. Här, i med pastan. Och ska jag ta lite av då pastavattnet här för att få en skön sky av det här. Ja. I med min chili, i med mina tomater och i med mina örter. Så härliga färger här. Lite kapris, för det är som god sälta och för jag älskar kapris. Där ja, nu ska vi alldeles strax äta. Klickar vi till kottan så här. Kan vi stänga av under. River på ordentligt med fårost. Och lägger på mina goda grillade auberginer. Helt ljuvligt. Varsågoda, världens enklaste.